Den 29 september 1950 klockan 08.09 så passerade tåg med 800 passagerare, Sörte. Detta och ett ihållande regn under flera dagar gör att klockan 08.11, det vill säga 2 minuter efter att tåget passerat, så rasar 3 miljoner kubikmeter lera med tillhörande bebyggelse rakt ut i älven. Sörteråset, det var ju något stort, alltså det var det största som hade hänt på väldigt länge. Man såg ju att halva samhället hade kommit ner i älven. Det hade ju regnat så förfärligt mycket. Backen var ju totalt genomsur. Och det gjorde att det här raset hände. De pratade om det, att man höll på att påla till en nybygge. Som man kände alltså när de pålade där, att det skakade i backen. Tåget klarar sig obehindrat förbi och rullar in på stationen i Agnesberg. Passagerarna är omedvetna om att de har varit sekunder från att dras med ner i älven. Tåget som gick till Göteborg klockan 8 hade precis startat ifrån Sörte Södra och kommit ungefär ner till Agnesbron när strömmen gick. Och tåget kunde då rulla in på Agnesbergs järnvägsstation. Så skulle de starta igen och stinsen stod där och viftade igång tåget. Men lokföraren sa, jag har ingen ström. En kusin till mig hade fått brev ifrån kusinen hade i Amerika. De hade hört talas om det. Och då höll de reda på om vi var med i raset och om vi var välbärgade och sådär. Rasmassorna kom sedan att blockera älven i flera veckor för större båttrafik. Över 450 familjer blev hemlösa. Fler än 30 bostadshus förstördes. Men bara en person omkom. Det var ju tur i oturen att det inte blev en propp i älven. Tack vare att älven tog en ny fora. Så kunde göteborgarna fortfarande dricka sötvatten. För hade det blivit stopp där så hade saltvattnet gått upp i Göta älv och då hade det inte gått att dricka det vattnet som är här nere i Lärje. På eftermiddagen kom Per Nyström. Han var landshövding i Göteborg. Och Ricket var i Älvsborgs län då, från Vänersborg. Då lovade Hemberg att de skulle ställa både lokaler och personal till förfogande. Det var ju kaos. Jag var med i idrottsplatsstyrelsen och vi hade ju en högtalaranläggning, batteridriven, som jag fick gå och hämta. Och landshövdingen kom här och skulle dirigera. Han fick låna den här högtalaren. Det var ju en väldig uppståndelse. De jobbade ju väldigt fort för de fick ju ordning på telefonerna och de la ju ut den så småningom här på en tornbron här nere vid Karonsberg. De var ju tvungna att ordna transportmedel på annat sätt när inte tågen kunde gå. Det var lite omvägar, men jag tyckte det gick väldigt fort i alla fall att få ordning på det. Muddringen och Göta älv inleddes nästan direkt för att kunna återställa den då livliga båttrafiken. Efter en månad hade väg, järnväg och sjöfartstrafik återigen kommit igång.